63 har han byggt. Moderniserat runt man. 2006 kanske. Plan 5. Var vänligt backa tillbaka från gult område. Ja, men vi ska inte åka riktigt än. Säkert på den här då. Ta en tur till. Entréplan. Nej, en andra var man tryckt på. Säkert den där kärringen. Plan 5. Hofa. Var vänlig backa tillbaka från gult. Vi står inte på gult område, så ge där. Hindrar. 25-35. Entréplan.